Jag heter Lotta Lundgren. Det här är Erik Haag. Och i den här programserien ägnar vi oss åt historiskt vallraffande. Alltså lånar ut våra kroppar till olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi vill veta hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Men framförallt, vad var det för mat som låg på tallriken? Historieätarna brukar vi prova att leva en vecka en annan tid. Ja, jo. Men i det här bonusavsnittet så ska vi istället titta tillbaka på de tider vi redan besökt. Ah, respekt. Ett retrospekt. Mm. Vi ska berätta vad vi sett, vad vi känt och upplevt. Och hur det egentligen var att äta det där som låg på tallriken. Men vi börjar med att titta på alla de kläder vi burit. Först underkläder, eller det som i äldre tider räknats som underkläder. Vi ska ta oss en liten titt på hur de här underkläderna har utvecklats genom historien. Det är ju ingen trosa i mitten. Nej, det är en stor röv som tittar ut. Man blir extra, extra naken. Oh, det är så dumt. På 1800-talet så hade man ju inte kalsonger. Satt av med allt. Du vek under skjortan. In under. Det är därför den är så lång. Alltså så att kombinera skjorta och kalsong? Ja. Sen ska du tänka att utanpå det här ska ha korsetten. Så toalettbesöken blir lite speciella. Men då har du bakom den här en bajslucka. Nej, men. Det är som en sparkdräkt. Fast för vuxna. Nytt för 20-talet är ju att det faktiskt börjar komma kalsonger av shortskaraktär. Innan hade man ju lite längre. Alltså lite högre upp. Ja, lite högre upp, ja. Och då skulle de vara lite större. Ja. Det kommer att bli jättefint med dina strumpeband du ska få nu. Mm. Det här är tidiga 60-talet, vilket gör att du har en korsett under. Som är alltså en mjukare form av korsett, resår. Men behöver en ung människa ha? Ja, verkligen. För det viktiga är de här, så att du kan sätta fast strumporna. Rynja. Ja, men det var vanligt att man hade under sin skjorta. 80-talet. Juhu! En vanlig trosmodell är ju tangan, som är lite bortglömd. Oj, vad högt skuret. Ja, för att då får man också längre ben. Sätt dem inte bak och fram nu, för det är så bra. Skönt. Fast det blir så stelt. Kan jag sätta på lite musik? Jo. Ja, förlåt. Ja, fortsätt. Ja. Kroppens ideal skiftar, det är inget nytt. På 1500-talet så ska mannen förena ett par långa och välformade ben med en otroligt bastant överkropp. Ja, ganska snyggt om man har kropp för det. Mm. Du ska få en mer fyrkantig silhuett. Så tänk lite svampbob fyrkant. Männen nu skulle ju vara som påfåglar liksom. Det är liksom mannens era att vara prålig. Som Maria Montazami. Ja, pärlörhänge i höger öra. Ända från medeltiden fram till franska revolutionen, då var männens ben i fokus i modebilden. Sen när du går så kan du vända fötterna utåt, för då syns vaderna lite mer. Så här. Man hade till och med lösvader för att hjälpa det, om man inte hade så stora vader. Om det här är mina egna. Och kvinnan? Ja, generellt gäller att hennes kropp alltid stöts om till någonting annat än den kropp som är. Och ju mindre hon haft att säga till om, desto spektakulärare har hon sett ut. Och så har vi korsetten som håller kvinnokroppen i ett järngrepp. Ska vara så här hårt? Ja, att det är hårt är bra. Korsetten var ju som en social trygghet. Och den sociala tryggheten går ju före bekvämlighet. Du hade 70 cm innan, nu ska vi se vad du är efteråt. Mm. Du är nere på 62 cm och det är ganska brett. Det är nästan med stress. Det, ja, det fanns ju kvinnor då som snörde så hårt så att inälvorna förtvinade. Ja, man blir ju svagare i kroppen av att vara så hårt ihoppressad. Eftersom Lotta och jag kläs i olika rum så vet vi aldrig hur den andra kommer se ut. Innan man har vant sig vid sin nya stil så känner man sig nästan alltid lite löjlig och utklädd. Men sen får man syn på den andra och tänker, stackars människa. Va?
Ja, fast sen vänjer man sig vid dig också. Jaha. Oj, vilken... Alltså, den här, ja. Men det är bara en väska, jag får tänka. Vad ska du då? Att du ska se ut så här hela veckan. Man blir tagen för det är som att du har åldrats 15 år. Men Erik, du har själv åldrats väldigt, väldigt hastigt. Vad brun du var. Vilket känns konstigast? Det konstigaste är väl kanske att det rinner vätskor på ryggen just nu. Det är otroligt svettigt faktiskt. Alltså, vad het du ser ut. Tack, detsamma. Jag dör! Jag har ju fått det där... Jag vill inte se så mycket av dig just nu. Om du känner stressad så kan du ta en cig. Jag känner mig skitstressad. Men då kickar vi igång det här experimentet, eller? Ja. Va? Från höst till det vilda väst, gator det smäck. Från höst är det vilda väst, gator det smäck. Sätter MCs under press. Från höst är det vilda väst, gator det smäck. Dags för frukost. De flesta av oss äter ungefär samma frukost hela livet. Så var det förr och så är det nu. Genom historien har den typiska frukosten i Sverige bestått av spannmål, bröd, gröt eller välling och en varm dryck. De senaste 200 åren har den varma frukostdrycken oftast bestått av kaffe eller te. Men innan dess, ja, det skulle till exempel kunna vara öl eller vin eller till och med sprit. Ett stort öl och en ganska stadig, ganska ogenerad snaps. Ja. Ska vi dricka den nu eller ska vi ta en macka till? Nej, vi tar den så man kommer igång. Ja. Skål på det. Skål, god morgon. Klockan är 9 vill jag bara säga också på morgonen alltså. Klockan är ju 8 på morgonen. Ah. Var lite tidigt. Ja. Men man kom igång ju. Ja, verkligen. Ja, ni ska få lite lutendrank som är ett kryddat vin med lite nejlika och lite kanel och så. Och sen är det spetsat med lite surmjölk också. Så varsågoda. Lutendrank. Det smakar ju som glögg med fil i. Det är en jättebra beskrivning faktiskt. Tack. Öl. Hur är det öl? Varm öl. Är det sant? Ja, helt gott. Otroligt. Lite varm öl. Gröten. Syns den eller? Det är den äldsta maträtt vi fortfarande lagar och äter i Sverige. I am Groot. Den är jättegod. Mm. Jag tycker den här känns väldigt nyttig. För att vara gröt, otroligt mycket tuggmotstånd. Mm. Här känner jag att nu föds den moderna nyttighetsfrukosten. Den kommer här. Det här kommer försvinna. Det här blir kvar. Den här ljuva färgen, det är en härlig rågmjölsgröt. Och till det ska ni få en ljummen sirapsväta. Som väta? Finns. Ja, väta. Mm. Säg vatten och sirap. Okej. Mm. Själva gröten är ju bara... Det smakar ju som att det är mjöl och vatten. Du har inte fått någon väta för Nej. Fan. Tack, det är bra du. Tack. Det blev kanske lite mycket väta. Ja, nu blev det väldigt... Men det där är individuellt. En del gillar ju mycket väta på sin gröt. Jag tar lite sirap på min gröt.
Det här att jag sitter med riktigt gammal gröt och Erik med hypermoderna cornflakes, det är inga konstigheter. Det här är verkligen det nya som möter det gamla. Det var jättegott med så här gräddig mjölk till mina cornflakes. Jättegott. Den här var jättegod. Jag kan inte stoppa mig själv. Måste jag äta den där mackan också? Ja. Ja, nu är det nog många som sitter och tänker, ja, men hur förflyttar sig en historieätare? Ja, det beror ju helt och hållet på i vilken tidsepok man befinner sig. I slutet av 1800-talet börjar Sverige cykla. Det fortsätter vi med. Vad betyder cykeln då för samhällsutvecklingen? Ja, det betyder ju oerhört mycket i och med att plötsligt fick gemene man möjlighet att ta sig mellan olika platser på ett enklare sätt. För innan dess var det ju diligenser, kärror och fot och hästar som gällde. Nu får du akta er lite! Han kom upp på höghjulingen. Titta, han kan. Bravo! Åh, jävlar! Ja, det är en höghjuling av traditionell typ som var vanlig på från 1880 och framåt. Skitcykel, alltså. Det finns ett skäl till att folk slutade med de där. Det ansågs lite kontroversiellt att kvinnor skulle cykla. Det ansågs ju av en del läkare var livsfarligt för kvinnors utveckling. Men det fanns ju massor med kvinnor som var oerhört aktiva och som tyckte att det här med cykling var väldigt viktigt. Och många av tjejerna på 1890-talet tränade väldigt intensivt och blev väldigt framgångsrika. Men vad kostade en cykel ungefär på den här tiden? Cyklar var dyra. Dyra. Tjena tjejer. Hejsan. Var ska ni? De första bilarna dyker upp i stadsbilden kring förra sekelskiftet. Men de första trafikbestämmelserna får vi vänta på ända fram till 1920-talet. Till exempel på vilken sida av vägen vi ska köra. Vad fin är det? Vi ska köra på vänster sida. Vad behöver jag veta då för att kunna köra den här bilen? Kommer jag få köra bilen? Absolut får du köra. Det du ska tänka på det är att gasen sitter ju i mitten på den. Vilket var vanligt på europeiska bilar på den där tiden. Och bromsen är till höger. Hur fort går den? Alltså man kan köra 90 med den. Men bäst går den i 70 ungefär. 90? Tuff. Nu kör vi! Nu blundar jag och kör! Akta den bilen. Kom igen, flytta på dig! Här, du kan inte parkera här! Kan du köra fram? Finns det någon tuta? Nej. Tut! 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 Kör på. Här kan du inte stå! Jag är från Norge. Fan. Att jobba som historieätare, det är att slungas ut ur sitt vanliga liv. Trilla ner på okänd mark och ganska omedelbart hamna i väldigt speciella situationer. Till exempel den här. Nej! Eller som den här gången när vi provade att vara en del av en konstupplevelse på 60-talet. Ni ska ta en liten Evea och så gnider ni egna och varandras händer nära den här. Ja, då får du komma ner med mikrofonen ja, lite och då. Om ni lyssnar nu va, så är det ju fantastiska ljud man hör. Ja, nu får jag tyst. Ljud som man aldrig tidigare nu har lite hört.
Alltså, ofta tänker man ju att om det ska vara en bra dramaturgi så ska det vara en början, en mitt och ett slut. Ja, det har inte det här riktigt. Faktum var att väldigt mycket som gjordes på 60-talet var utmanande tråkigt. Eller som den här gången på 70-talet när vi skulle lära oss att säga nej. Den här kursen handlar om att kunna säga nej. Så idag kommer jag vilja att vi ska prova och bara säga nej då. Nu vill jag att du föreslår att ni ska gå ut och träffa dina väninnor på en middag. Ja. Hur låter det? Är det någonting du har lust att göra, Erik? Ja, det ska jag. Nej, du har inte lust att gå ut med hennes väninnor, va? Okej, hur känns du att du står i den här jävla grytlappen på dig? Jag har gjort den bästa. Det känns inte... Nej, sluta med det. Håll inte på. Ska han få putta dig? Ska han få... Nej, sa jag! Din jävel, du får ta tag i... Så bara, nej, sa jag. Nej! Nu är det slut på det här jävla skiten. Nu är det slut på det här. Ta det runt det jävla adamsäffet bara. Och så trycker vi till där bara. Bara vis, bara en varning. Bara en varning. Där säger du. Vad säger du då? Nej! För fan, så bara. Okej, okay, ja, nu. Bara säg, bara bestämt nej. Jag är på en kurs i att säga nej! Ja. Det är riktigt, va? Där får du bara hålla med. Eller som den här gången. Det här är trickfilmat. Det här har jag aldrig hänt. Det här minns jag. Jag har inget minne av alls. Nu blir det lunch. Vad vi betraktar som mat och vad som anses som nyttigt, fint eller gott, det är en tillfällig överenskommelse som ändras över tid. Varenda maträtt i den här serien kommer från en receptbok från tiden. Det svåraste är att låta bli, att inte liksom lägga till sin egen touch på det. Man står ju, nu lagar man ju slaviskt efter de här recepten. Och vi har valt de rätter som tydliga speglar epokens ideal och idéer. Ibland blir det extra tydligt att tid passerat sedan människor bestämde att något var gott. Nu kommer jag med en liten överraskning. Nej, vad härligt. Jag tror att det ska hoppa ut något levande. Ja, det tror jag också. Jag fick precis en sån där doft av... Ja. Där. Titta, vad fint. Massor med hela fiskar. Ja, massor med hela små huvuden fiskar och med allting. Fenor och inälvor och allt. Ja. Ja, men det är riktig gollummat alltså. Fyllningen är ju väldigt sticksig i och med att det är så mycket fenor, huvuden och ben här. Och jag menar, men det är också inälvor väldigt vass. Och sånt är ju kvar så det blir ju ganska mycket smak. Det här är en av de enda rätterna den här veckan som vi kommer att äta som faktiskt innehåller färska råvaror. Och sen så är det ett par tupphuven med i blandningen också. Njure. Mm. Den var inte så god till. Nej. Jag smakar väldigt mycket stall faktiskt. Mm. Nej, nu tycker jag vi tar de här tupphuvena. Ja. Men hur ska man göra? Ja, man äter dem bara rakt av. Nej. Åh, för fan. Jag fick något slags hår. Något hårt skit. Nej, skål! Skål, ja. Som historieätare så äter man allt. Det handlar om yrkesheder. De flesta av våra gäster, de brukar i alla fall försöka smaka. Det är faktiskt bara några stycken som fått panik på riktigt. Skål! Skål då! In i din mall. Hej! Hej! Okej, okay. Här är... Karpsoppa, du får inte skratta. Du måste signalera åtminstone att du tror på att det här blir gott. Ja, karpsoppa, kokt i rödvin och sitt eget blod tillsammans med muskotblomma. Alltså det är lite ovanligt att tillaga en fiskrätt med fiskens blod. Det är liksom där bakterietillväxten är allra snabbast vid sidan gälarna då. Ja. Jag kan hoppa över fenan där som du fiskar upp. Nej, det är den absolut finaste biten. Det ser ut som något som brukar ligga utanför Systembolaget på Folkungagatan på måndag morgon. Nej, jag tycker det är okej. Du är fan galen. Det är väldigt salt väl? Är det inte det väldigt salt? Det här finns ju allt. Precis. Är det en muskelmage jag ser här? Nej, det är halsen. Åh, herregud. Och vilket djur då? Kalkon. Sen så är det grisfötter under här. Kalvbräss. Stuvade kastanjer. Majrover. Ägg. Jag har alltid sett mig själv som en som äter allt. Jag har alltid haft det som min egen bild av mig själv. Att jag är en som är... Jag
peta till maten. Nej. Men nu är vi uppe och skrapar liksom i glastaket, ska jag säga. Det finns bara en kalkonhals. Vem ska ha den? Jag tar den. Åh, jag har knappt ätit den här grisfoten. Fy fan. Nej, men jag ska upp det, Henrik. Det var faktiskt jätteobehagligt. Det är iskallt och sladdrigt. Och ni är liksom helt avtrundade för ni liksom ätit mat under 800 års tid. Det är så här obehagligt. Mm. Man är som jag. Man kommer från Itamais sushi och rakt in i det här. Ni förstår, det är som att hoppa ner i en isvak. Välkommen till 1700-talet. Precis. Hoppas det gillar torskrom. Så det är som en typ av fiskroms... limpa. Det är väldigt salt. Det har den här täta, gnissliga, ganska torra strukturen. Mm. Jag måste säga att jag har svårt att äta det här. Mm. Det är väldigt äckligt, Lotta. Det är så både smuligt men också väldigt proteinrikt. Ja. Det värsta är när man tittar nära på det. Mm. För då ser det ut som hud. Ja, det ser ut som hud. Det här är faktiskt fullständigt oätbart. Jag kan ta en vin. Sånt där som dallrar. Jag var lite rädd för det här, måste jag säga det här. Det är som, lite som leverpastej smakar det. Är det någon som har katt? Nej, men ljuger det smakar kattmat? Det smakar inte kattmat. Vet du vad skiba är? Ja, men det gör jag, för fan. Men det är ju det att det är väldigt kallt. Och det är väldigt halt. Och samtidigt är det skinka. Det är jättesvårt det här, tycker jag. Mm. Inte gott? Nej, inte gott. Nej. Nej, inte gott. Det är lätt att tro att de djur vi äter idag är de enda djur som är ätliga. Men det stämmer inte riktigt. Faktum är att nästan alla djur kan bli mat. Under våra besök i förflutna har vi kunnat konstatera att uppfattningen om vilka djur som kan ätas ändras gång på gång. Men nu har vi höjdpunkten här. Ja. Julskinkan. Fantastiskt fin grävling. Det tycker jag är ett mört viltkött. Ja. Fin viltsmak. Mm. Ganska fast i konsistensen. Mm. Det här är ju spännande. När du inte säger vad det är för kött, då brukar det bli ganska kul. Mm. Men det är ju någon grävlinghistoria, är det inte? Räv? Nej. Vi har gissat på olika. Det är ett blattdjur. Är det utter? Nej, men det är... bäver? Nej. Något annat plätt. Säl. Ja. Säl. Vad kul. Jaha. Köttet smakar ju väldigt mycket som lever. Mm. Varsågod, Lotta, här. Och skallen, den ska man knäcka som en kräfta och suga ut det gotta som är inne i huvudet. Ska ni verkligen göra det? Knäcka skallen? Ja, den var god. Jag tycker att det är väldigt gott. Mm. Visst blir man förvånad? Väldigt, väldigt mört. Man blir förvånad hur gott det kan vara. Ja. Och mört. Och mört. Vilka delar av djuret som betraktas som mat, det ändras också under historiens gång. Under många perioder har man med glädje ätit fötter, näsor, svansar och fenor. Jag tycker inte det här är mat. Mm. Men sitt inte och stöna. Nej, men alltså, det var gott. Nej. Men det är lite flottigt. Det är ganska fett. Ja. Men Rickard, du kan inte slå i oss att vanliga svenskar åt grisknorr. Nej, jag skulle inte tro att det var en särskilt vanlig rätt. Men den bär tidsandan, den här rätt. Att man tar tillvara allting, kött är en resurs. Man försöker piffa till det så mycket man kan. Och man har inte så stora betänkligheter för att äta inälvsmat av olika slag. Så att... väldigt mycket 60-tal, även om det kanske är en ovanlig rätt. Så det är ju något organ, det ser man ju. Det är inte lunga, det kan jag säga. Njure. Det skulle kunna vara hjärta, skulle kunna vara. Ja, det skulle nej, kunna nej, det är näsa, det är mule, det är en jävla mule. Det var det, det är mule. Att olika samhällsklasser levt under mycket olika villkor avspeglar sig särskilt tydligt i maten. Även om överklassens mat inte alltid varit god så har den alltid varit generöst tilltagen och varierad. De allra flesta människorna i Sverige har i alla tider varit tvungna att äta mycket enklare och mycket sällan kunnat äta sig mätta. När vi historieätit i underklassen har vi ofta fått lägga oss hungriga.
Vad blir det för någonting? Det blir gröt. Gröt? Ja. Gott. Det blir gröt. Vilka gillar gröt? Ja! Mm. Jag med. Ja! Tallrik. Ja, det här är tallriken. Det här är tallriken. Man har bara en stor tallrik. Ja. Ja, varsågoda. Nu måste man börja äta. Så här. Åh, oh, jävlar. Alltså det var mer som en fördeg. Men den maten som vi har ätit när det ska vara flott. Den har ju varit så söt och konstig. Ja. Men den här längtar man ju lite efter det. Ja. Alltså ungefär lite bröd. Typ. Ja. Pannkaksmet kan jag tänka också. Ja, just det. Ja. En måltid vi aldrig glömmer är den från 1700-talets missväxtår, när tusentals fattiga bönder svalt ihjäl. När förråden var tomma så åt man sitt utsäde, det som skulle användas för kommande skördar. Och när det också var slut så åt man vad som helst. Men lyft upp den på riktigt så man får se om det är. Är det ett skärp? Det är ett skärp. En innerslang? Eller? Lyft upp den. Så ja. Ett skärp. Och vad är poängen med det? Men poängen är att det inte finns någon annan mat kvar. Och när allting är slut, då kokar man seldon, lädergrejer som man har. Snåla inte på gräset nu. Nej. Och så soppan är väldigt besk. Den har ju den här tydliga rovkaraktären. Det finns ingen buljong, det finns som vanligt inget salt eller peppar. Det finns rovan som är jättesmak. Är det en rova det här? Ja, det är en rova. Nu tar jag lite skärp. Ja. Har du skärp nu? Jag har hela munnen full av skärp, ja. Ja, jag tar lite gräs till. Ja. Men det är också... Det är väldigt vasst. Akta dig så du inte skär det. Alltså, drar det inte i munnen. Ja. Det larviga är att man sitter och skrattar när man äter. Men man tänker att det var det man skulle ge till barnen, så skulle det vara tråkigt. Verkligen. Men nu tänker man mer på... Att man tog på skärp. Mm. Jag tänker jättemycket också på vems skärp det är. Nu fästar vi loss på brödet. Varsågod, ta så mycket du vill. Brödet är bakat på råg, träspån och hö. Höt eller halmen kunde komma från sängarnas madrasser. Ja, det här var ju inte lika... Det känns inte riktigt lika dåligt. Bättre än skärpet, ja. Vi blir inte mätta på den här maten. Och det är ju inget jätteproblem för två välnärda nutidsmänniskor som vet att imorgon är en annan dag. Men när vi har flamsat färdigt, då känns allt ganska sorgligt. Det är ju inget nytt att folk har dött av svält i Sverige. Men avståndet mellan oss och dem har krympt efter att vi har levt en dag på deras mat. Har jag sagt att jag sjunger i kör? Vi ska framföra den svenska nationalsången. Men vilken av dem? Det finns flera olika att välja på den här tiden. Till exempel den här. Och den här. Du gamla, du fria blir nationalsång först i slutet av 1800-talet. Du gamla, du friska, du fjällhöga nord, din sol i himmel, dina ängder gröna. Mer musik. Vi har sett många olika sidor av varandra under den här serien. Jag visste ju att jag är något av en renässansman och till exempel kan spela piano. Men att Lotta var en sån baddare på instrument var en överraskande nyhet för mig.
Ja, oh wow. Vill ni köpa hästar? Hästar, köpa hästar. Det är inte så här som jag vill marknadsföra mina hästar. Jag och Lotta har ju alltid trott att vi har varit lite unika. Men det visade sig att det var tydligen inte alls särskilt svårt att hitta några som kunde ersätta oss. Som i det här inslaget om strejkbrytare från vårt nationalromantiken-program. Där är de. Är det här vi ska vara? Erik? Lotta? Erik? Lotta? Är det här eller? Är det här? Jag vet inte. Vi går in. Och kommer ni efter då eller? Inte särskilt roligt faktiskt. Ja, nu var ju väldigt likt. Det var inte särskilt likt. Ja, och nu ska strejkbrytarna tydligen historieäta med vår expert också. Dålig stil. Ja. Ja, då har det alltså blivit dags för första frågan. 1909 inleddes den första riktigt stora strejken i Sveriges historia. Klas, vad var det egentligen som hände då? En stor strejk vid den här tiden, det är en riktigt stor strejk. Totalt för kanske 300 000 arbetare inblandade. Det är ju inte bara en strid om kollektivavtalet, utan det handlar om samhällets framtid. Men du kan ställa nästa fråga. Ska jag köra nästa? Jag kör nästa då. Mm. Ja, men jag fattar liksom inte. Vad ville arbetsgivarna egentligen då? Och jag... Fan, han är ju bra ju. Ja. Ingen person känner de två. Mm. Det var ju en följdfråga också. Sen ser ju väldigt bra ut också. Det är en soppa på fårnjure till lunch. Nej, vi ska väl inte äta det på riktigt nu? Jo, det ska ni. Du äter ni sånt här? Det är jobbet. På med mössan och in med skeden i munnen. Nu är jag ju en förhöjd version av Erik om jag ska äta allt det här. Och det var ingen som sa. Smakar kött. Ja, bra. Verkligen. Köttig smak. Men känner ni en djursmak? Nej, det smakar mer muskel. Men vad kunde hända med strejkbrytarna? Ja, det var ingen roligt att vara strejkbrytare om du var på en ort där facket var starkt. Va? Mm. Då var det inte kul. För att facket gick emot dem. Man publicerade deras namn. Man hotade dem. De kunde mycket väl få stryk på lördagskvällen eller sådär va. Men Claes, var det inte också ofta så att de som var just strejkbrytare och gick in och tog de ordinarie arbetsplatserna, att de var också mindre kvalificerade? Så är det ofta. Alltså, du kan ju bara sätta in strejkbrytare på enkla jobb normalt. Så att det här är ju folk utan yrkesutbildning. Alltså, precis, så att på enklare jobb så är det ganska lätt att ta in egentligen vem som helst, ta på en lösmustasch och så äta mat. Ja. Eller det kan vem som helst fixa. Ja, men mura, skulle du mura en vägg, då måste du kunna hålla en muskel. Det är ju skills, så att säga. Ja, precis, så är det va. Det går! Kom här. Klas. Ett återkommande inslag i det här programmet har varit dans. Det här är inget vi själva tjatat fram. De har tvingat oss. Mm, det är sant det som Erik säger. Först vänster. Vänster. Och tre och fyra och en och två. Dansen var väldigt viktig. Den var både motion, kultur och flört. Och kul tyckte de då i alla fall. Att inte kunna dansa var ett socialt handikapp som kunde skada både karriären och anseendet. Men det är mogen dans nu. Tydligen. Ja, det är du. Ja, let's dance. Jag rycks med. Det var kul. Lite foxtrot på det här. Va? Det här är ju den svenska nationaldansen tillsammans med bugg. Alltså det är ju foxtroten. Ja. Slow, slow. Och quick, quick, slow. Gott och lukta. Underarna, fortsätt. Slow. Och quick, quick, slow. Ja. Prova nu med Lotta, vi ses hur det funkar. Slow, slow, och slow, bra. Spring! Och när jag har Lotta så här, då svingar jag henne så här. Och sen under. Om jag börjar
kan jag inte hålla emot, tror jag. Så då tror jag att jag är tvungen att köra hela. Och sen runt den. Och sen upp. Nej, jag vill inte det. Och sen... Och ja, och Silla! Ja! Och sen och sen tillbaka, igen! Tillbaka! Och sen... Och sen under! Och släpp... Nej, inte släpp! Nej, nej, jag håller igen. Okej, hon har inte dansat Lindy Hop förut, så att hon är... Nej, men ni vill börja med kast, men det är det sista grej man lär sig. Ja, jag fattar, jag sa det också till henne. Vi kör långsamt. Bak, fram, trippel, trippel. Bak, fram, trippel, trippel. Så det ska bli dans. Jo, men det måste man ju. Det är sant. Ja. Jag är säker. Så var det ju. Ja. Och så skulle man ner så här. Var det så? Ja. Helvete. Eller hur? Och fimpa. Och det finns en dans som avspeglar hela disco-era. Och det är The Hustle. Om man är väldigt, väldigt dålig på att dansa. Ja. Så att man tänker att man hellre skulle skita i det faktiskt. Nej, på 70-talet dansade alla. Även karer. Mm. Nu är det upp till bevis. Ja. Ni startar med vänster fot och tar 3 steg bakåt. Mm. När du går bak, tänk att höfterna ska ingå i rörelsen. Och du slinker bak. Och det är en groove i allt du gör. Så när du går bak, det är 1, 2, 3. En, två, men om man inte har det i sig, om man inte har någon groove i sig. Du har groove. Ta 2 dricker till och komma tillbaka. Det blir bra. Nu, ta din höga hand och pek fingern. Peka ner den. Peka upp. Och samtidigt som ni gör det här, ha blicken rakt fram och försöka se lite kort ut. Lite okay. Eller mycket? Lite. Okay. Försök att jucka. Ja. Jucka. I stackaren. Mm. Okej, okay, så du gör rulla och jucka. Du jucka bakåt, försöker jucka framåt. Ja, precis, Lotta, kom igen. Ja. Du är inte hemma nu, Lotta. Du. Och framåt. Ja. Lycka till. Nu tar vi det från början. Här i början. Känna rytmen. Lyssna till takten. Gör som du vill. Häva stunden för alla att komma ut på golven. Känna rytmen. Hitta den pulsen. Jag räknar 8 så kör vi igång. 5, 6, 7, 8. Bak, 2, 3, klapp. Fram, 2, 3, klapp. Steg, vända, steg, klapp. Steg, vända, steg. Ner, ner, upp, ner, upp. Rulla, rulla och jucka, rulla och jucka. Klucka, klucka och jucka, klucka och jucka. Ner, 2, 3, börja om. Bak, 2. Ett annat återkommande inslag som lockat fram min naturliga vårdinstinkt har varit vård av sjuk man i hemmet. Jag är sängliggande på grund av att jag har en magåkomma. Botemedlen har hämtats från tidens läkarböcker eller kända huskurer. Nu ska du bli bra från din rännskita. Ja, det är rännskita jag har. Ja, det är det. Allt pekar in. Allt pekar ju bara, det var den skiten. Vad är det här? Fläderblad med aletika. Vad smakar det? Kanske som gräs. Aj, aj, aj. Är jag sjuk? Ja. Det här är ett välbeprövat läkemedel som man använder när man har fått malaria. Har jag fått det? Ja, det har jag. Då tar man ett hönsägg, man suger ut vitan. Och sen så smaksätter man gulan med peppar och tillagar här på glöden tills gulan är riktigt hård. Och sen äter du det här med skal och allt. Är det starkt? Men det hade inte blivit riktigt hård gulan. Ganska pepprigt. Nu är det så, Erik har kolera. Det onda sitter i magen
Och då är det därifrån vi försöker driva ut det onda. Alltså näsan är det, jag är lite täppt. Tyst! På denna salta sill breder jag en stark senap på detta vis. Vill du dra upp ditt nattlinne? Det känns lite bättre faktiskt. Så, jag tror det är för säkert skull. Jag vill inte att du ska dö ifrån mig. Alltså jag är inte ens säker på att det är en förkylning, utan det kan också vara någon allergi. Då går vi vidare. Mot dina hemorrojder så har vi gjort en... Vad är hemorrojder? Det är brock i ändtarmen. Har jag gjort en liten smörgås med ängsyra. Ska jag äta den här bladen? Japp, det ska du. Ängsyra är en ört, den växer i skogen. Nu ska du bli bra i rumpan. Vad är jag för sjuk? Du har diarré. Och på 60-talet så finns det då ett ytterligt verksamt medel mot det. Och det är risavkok. Det är alltså vatten som ris har kokat i. Alltså blir jag hård i magen om jag dricker det? Hur smakar det? Det smakar ris. Äckligt att det var kallt. Är jag frisk nu? Nej, du är inte frisk. Ja, lite sjuk som vanligt. På den här tiden så jobbar vi inte nödvändigtvis med läkemedel när man är lite sjuk. Det går också bra att stärka hälsan och på så sätt förebygga sjukdom. Och det kan man göra genom att dricka sån här C-vitaminbrus. Ett annat universalmedel, det är de här vitlökskapslar. Och det som är så fantastiskt med vitlökskapslar, det är att de har vitlökens alla nyttiga egenskaper, men man luktar inte illa. Det sista jag kan göra för Erik, kanske i våra nutida ögon, en lite ärklig och grov kur. Men hjälper mot sinnessjukdom helt enkelt, va? Benedictus Olai heter vår första stora svenska läkare som då skriver om hur man kommer till rätta. Det är inte ett skämt. Du ska ha det här nu. Ja, tack. Vad snällt. Kan du ge uttryck för hur det känns? Det kyler ner huvudet. Så om man har problem med att man får väldigt varmt i huvudet, då hjälper det väl, jag tänker mig. Bland alla viktiga insikter som vår historieforskning lett fram till är det särskilt en sak som historiens människor aldrig verkar ha kunnat fått nog av. Att gå i slow motion till tuff musik. Ja, där såg vi coola ut. Men nu, över till vår svenska måltidsdryck nummer ett vid sidan av mjölken och ölen, nämligen svagdricka. Den här bruna sörjan har varit alla tiders måltidsdryck i århundrade efter århundrade. Helt obegripligt, tyckte vi. Det här är svagdricka. Mm. Det är som en väldigt söt öl utan kolsyra och alkohol. Det här är sista årtiondet som den liksom hänger kvar i Sverige. Det känns som jag skulle haft med mig blommor. Nej, du kommer med dina ord. Och du kommer med svagdricka, eller? Mm. Jag tycker vi tar en liten skål för folkhemmet. Skål. Skål. Det är svagdricka. Mm. Och det smakar ju som julmast fast med mindre socker och mindre kolsyra. Det är svagdricka idag igen. Alltså svagdricka har inte jag druckit på
På 30-40 år. Ja, det var ganska gott. Jag glömde bort hur det smakade. Och vad dricker man? Brännvin. Men det finns även öl och lite vin, men mycket svagdricka. Nej. Och vad är det här då? Gissa på svagdricka. Svagdricka, ja. På gröten häller vi såklart svagdricka. Jag kan ta lite till. Ja. Oh, det är oerhört speciellt faktiskt. Är det alltså alkohol i svagdrickan? Ja, det är en folköl. Men det smakar ju som en, om man tar en öl i England. Nej, det smakar som något man hittar på marken. Ja, Kristoffer, det vi äter ska kokas i svagdricka. Åh, fy fan. Ja, men förlåt, man ska inte svära, men det där var... Speciellt. Åh, gud. Det är speciellt. Fullständigt obegriplig. Men vad fruktansvärt har du där. Det är som att svagdrickan förstärker allt det silliga i sillen. Allt det dåliga med sillen. Alltså allt det vi har försökt att dämpa med sillen. Ja. Vi lägger in den. Vi kryddar den, vi har senap och vi har skärgårdsmix och allt vad det är. Liksom. Allt det vi försöker ta död på i sillen har den här svagdrickan bringat till liv. Får och blomma. Ja. Då får jag en till. Mm. Ta en till. Vad är det vi dricker? Får jag fråga det? Det är jättegott. Alltså, det är väldigt gott. Det är konstigt för sånt vi har tyckt var lite äckligt i tidigare tidsperioder tycker vi ju nu är gott, ja. Erik. Det här är en blandning av svagdricka, men med lite enbärsdrickan till också. Nu är det middag. Ur vägen. Bland historiens alla fattiga människor så har mat i första hand handlat om överlevnad. I över- och medelklassen däremot, där har mat kunnat användas för att uttrycka medvetenhet, status och modernitet. Nu börjar jag. Ja, börjar du. Jaha. Vad var det? Var det en luring? Det ska vara roligt, tror jag. Alltså, man ska bli förvånad. Ja. Som en slags isbrytare. Måltiden skulle vara som en teaterföreställning. Det var klent med övrig underhållning på den här tiden. Så maten skulle helst fyllas med allt kul man kunde tänka sig. Ja, det är helt enkelt inte så viktigt vad det smakar. Det är inte det som är grejen, så att säga. Jag skulle tippa på att det är liksom de här små fåglarna som kommer bli de som är riktigt goda och delikata i det här receptet. Den här stora är mer som en förpackning. Sen ska man ju sy igen här. Så att... Det är ju helt bizarrt alltså. Men gud! Åh gud, det är så himla speciellt. Nej, det är små bebisar också. Jag orkar inte. Det här är förmodligen en av de jobbigaste rätterna jag har gjort i hela mitt liv. Det är en fågel som man fyller med fåglar. Kolla ansiktsuttrycket på den här fågeln. Alltså den mår så dåligt. Erik, vill du prova tuppkammen? Ja, kan jag göra det. Åh gud, det där ser ju riktigt morbid ut. Det är det också. Men jag blir osäker på om Niklas larvar sig och att jag blir blåst nu. Men... Nej, det är på riktigt alltså. Den där ska vara den finaste biten. Och säg inte att det smakar kyckling. Nej, men det är ju lite grillat. Ett annat djur som också stoppats med andra djur var vår kröningsoxe i 1500-talsprogrammet. Ja, här har vi då en ungko och den är fylld då med 2 stycken hela kalkoner. Och sen så har jag 2 stycken kycklingar som sticker dit, men det är sammanlagt 10 i. Och sen är det 10 vaktlar som jag först har grillat och sen lagt in här. En kröningsoxe är ett riktigt skrytbygge. Man ville vara störst och ballas helt enkelt. Åh, oh, Jesus, vad är det där inne? Oh. Hur var din? Nej, det var god. Jäklar, vad många... Hur mycket apelsiner?
När matkulturen förändras så dyker det upp nya råvaror. Det är gott. Mm. Det är lite starkt. Och man har ju inte alltid vetat hur man ska använda dem utan fått experimentera friskt genom historien. Här kommer då dessert. Ett sött, gott potatismos, fett grädde, smör, lite citrus. Det är ett ljuvligt litet mos. Och i mitten? En underbar jordgubbsgrotta. Jag tycker det är så fascinerande att potatisen nu i den här tiden inte är bestämd. Att den kan ligga i förrätten, den kan ligga i varmrätten, den kan ligga i dessert. Mm. Allt är möjligt. Mm. Men det är som avokadon på 70-talet. Ja, just precis. Då ska jag lägga upp lite efterrätt och idag blir det en avokadomos. Då har jag mosat avokado och blandat det med vispgrädde, lite citron, lite socker och lite punch. Så, och sen så ska jag toppa den med lite blockchoklad. För det var ju också riktiga godsaker på 70-talet. Det var verkligen helt okej, måste jag säga. Alltså guacamole. Jag tycker det är de sök guacamole. Ja, med punch i. Man har precis börjat äta makaroner. Man vet inte exakt riktigt hur man skulle använda det. Så att det fanns både till dessert och lite förrätt och varmrätt. Ja, det smakar väl ganska muggigt, om man kan säga så. Muggigt. Var det den här som hade surnat över natten? Eller? Nej, det var förra. Var det lite barnmat över här också? Ja, på något sätt är det det. Men det var gott? Nej, det var det inte, Sara. Men det var historiskt korrekt. Dags att göra sig i ordning för kvällen. Vi har inte borstat tänderna på 500 år. Nej, men fy vad ofräscht det låter när du säger så. Några gånger har vi gjort det. Ja, fast aldrig med tandkräm i alla fall. Jo, jag har det. Man hade ju väldigt dåliga tänder. Så min tandhygien består i att jag först petar och putsar mina tänder med bäverben. Alltså från bröstkorgen antagligen på en bäver. Det här är väl kanske varför man hade så dåliga tänder. För att det här var det de gjorde. För att sköta om sina tänder. Borsta tänderna, det gör man med en sån här liten flisig pinne. Man tror att hål i tänderna, ja det får man för att det bor små maskar i munnen. Hur man försöker avhjälpa det här? Jo, man sköljer tänderna med ättika. Ättika? Mm, ättika, det ska jag nu. Ja. Ja. Men det går ju inte. Jag ser superont i läpparna. Åh, det svider! Ta lite öl! Är det? Är det? Ta lite öl! Åh, jag fruktar. Varför gjorde du så där? Det gör så ont i munnen. Spisaska, skorstensaska och salt. Det viktigaste är att man inte har något vatten. Mm. Det är väldigt, väldigt salt. Jag antar att det är själva putset. Det var ni ute efter. Men det här fräscha som man får från när man har tandkräm. Det var inte från det här. Man kanske inte gör det igen innan man går och lägger sig. Många gånger tänker man så här, ska jag borta tänder innan jag går och lägger mig? Nej, jag skiter det. Och går och lägger mig bara. För att tillverka egen tandkräm så använder man kalciumkarbonat, överfettad tvål, glycerin och pepparmintsolja. Ja, det blir en sorts tandpasta faktiskt. Applicera lite tandkräm så här, va? Tandkrämen smakar mint av pepparmintsoljan och det är ju gott. Men det smakar också ganska mycket tvål av tvålen. Man vill ju ha vita tänder mot sin mörka solbränna. Så där, då är jag klar för att gå ut och säga godnatt till Lotta. Ja. Godnatt då. Godnatt. Jag går in till mig. Okej. Okay.
För vi sov inte i samma rum. Nej. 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 Nej, det gör vi inte. Hinner vi klämma in ett varmt tack till alla våra experter? Att historiker, kulturpersonligheter och politiker skulle bidra med kunskap, det hade vi kallt räknat med. Men att de skulle göra det med så gott humör och så mycket lekfullhet och humor, det är vi extra glada för. Som till exempel Horace Engdahl som ställde upp som konstnärsmodell. Ursäkta, hade du händerna sådär? Nej, förlåt. Och Karin Johannisson som inte lät sig rubbas. Tvärtom, alltså då har vi de här byggda musklerna och framförallt är hårlösa. Och Åsa Lindeborg som inte fegade ur någonstans. Och tack alla ni andra också. Det är rätt svårt att få in hela svanen nu. Jäklar, jag kan lyfta arslet! Gott lopp, 2-2. Bra, bra, tack så hemskt mycket. Tyst lantvin. Ja. Alltså lantvin ja, i alla fall. Jag visste det. Jag trodde det var fejt det här, men... Vi vill ha sex. Vi vill ha sex. Vi vill ha sex. Vi vill ha sex timmars arbetsdag! Vår andra säsong som historieätare är slut. Att mat är intressant, det tyckte jag innan. Men att det som ligger på tallriken kan läsas som en osensurerad berättelse över varje tids ideal, villkor, planer, åsikter, längtan och rädslor, det har ändrat hela mitt sätt att se på mat. En svårighet med historia är att det som ska berättas ofta hände för väldigt länge sedan och att de det handlade om ofta är döda. Och det är märkligt hur mat, till och med mat på tv, kan väcka känslor av chock, förvåning, äckel, men kanske allra mest empati. Många begrepp ur historien, som klasskillnader i början av 1900-talet och 1700-talets svältår, är svåra att förstå vad de egentligen betyder. Men när vi har fått samma sak berättat för oss med torra vetebullar, rutten fisk och bröd bakat på träspån, så har skillnaden mellan fattiga och rika plötsligt blivit väldigt tydlig. Till sist är det extra roligt att så många har tittat på den här programserien, barn och vuxna, och att programmen till och med har använts i historieundervisningen. För är det något vår tid behöver, kanske mer än något annat, så är det stora och långa perspektiv och samhörighet och förståelse för andra, oavsett om de lever idag eller om de tillhör historien. Tack för den här gången. Sig en historieätare? Ja, det beror ju helt och hållet på i vilken tidsepok man befinner sig. I slutet av 1800-talet börjar Sverige cykla. Det fortsätter vi med. Vad betyder cykeln då för samhällsutvecklingen? Ja, det betyder ju oerhört mycket i och med att plötsligt fick gemene man möjlighet att ta sig mellan olika platser på ett enklare sätt. För innan dess var det ju diligenser, kärror och fot och hästar som gällde. Nu får du akta er lite! Han kom upp på höghjulingen. Titta, han kan. Bravo! Åh, jävlar! Ja, det är en höghjuling av traditionell typ som var vanlig på från 1880 och framåt. Skit! Skitcykel, alltså. Ja, ja.
Det finns ett skäl till att folk slutade med de där. Det ansågs lite kontroversiellt att kvinnor skulle cykla. Det ansågs ju av en del läkare var livsfarligt för kvinnors utveckling. Men det fanns ju massor med kvinnor som var oerhört aktiva och som tyckte att det här med cykling var väldigt viktigt. Och många av tjejerna på 1890-talet tränade väldigt intensivt och blev väldigt framgångsrika. Men vad kostade en cykel ungefär på den här tiden? Cyklar var dyra. Dyra. Tjena tjejer. Vad ska ni? De första bilarna dyker upp i stadsbilden kring förra sekelskiftet. Men de första trafikbestämmelserna får vi vänta på ända fram till 1920-talet. Till exempel på vilken sida av vägen vi ska köra. Vad fin är det? Vi ska köra på vänster sida. Vad behöver jag veta då för att kunna köra den här bilen? Kommer jag få köra bilen? Absolut får du köra. Det du ska tänka på det är att gasen sitter ju i mitten på den. Vilket var vanligt på europeiska bilar på den här tiden. Och bromsen är till höger. Hur fort går den? Alltså man kan köra 90 med den. Men bäst går den i 70 ungefär. 90? Tufft. Nu kör vi! Nu blundar jag och kör! Akta den bilen. Kom igen, lyssna på dig! Här, du kan inte parkera här! Kan du köra fram? Finns det någon tuta? Nej. Tut! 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 Kör på. Här kan du inte stå! Jag är från Norge. Fan. Jag heter Lotta Lundgren, det här är Erik Haag och i den här programserien ägnar vi oss åt historiskt vallraffande. Alltså lånar ut våra kroppar till olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi vill veta hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Men framförallt, vad var det för mat som låg på tallriken? Historieätarna brukar vi prova att leva en vecka en annan tid. Ja, jo. Men i det här bonusavsnittet så ska vi istället titta tillbaka på de tider vi redan besökt. Ah, respekt. Ett retrospekt. Mm. Vi ska berätta vad vi sett, vad vi känt och upplevt. Och hur det egentligen var att äta det där som låg på tallriken. Men vi börjar med att titta på alla de kläder vi burit. Först underkläder, eller det som i äldre tider räknats som underkläder. Vi ska ta oss en liten titt på hur de här underkläderna har utvecklats genom historien. Det är ju ingen trosa i mitten. Nej, det här är en sån stor röv som tittar ut. Man blir extra, extra naken. Ja, det är så dumt. På 1800-talet så hade man ju inte kalsonger. Satt av med allt. Du vek under skjortan. In under. Det är därför den är så lång. Alltså sådär att kombinera skjorta och kalsong? Ja. Sen ska du tänka att utanpå det här ska korsetten. Så toalettbesöken blir lite speciella. Men då har du bakom den här en bajslucka. Nej, men. Det är som en sparkdräkt, fast för vuxna. Nytt för 20-talet är ju att det faktiskt börjar komma kalsonger av shortskaraktär. Innan hade man ju lite längre. Alltså lite högre upp? Ja, lite högre upp, ja. Och då skulle de vara lite större. Ja. Det kommer att bli jättefint med dina strumpeband du ska få nu. Mm. Det här är tidiga 60-talet, vilket gör att du har en korsett under. Som är alltså en mjukare form av korsett, resår. Men behöver en ung människa ha? Ja, verkligen. För det viktiga är de här, så att du kan sätta fast strumporna. Och det här är strumpor också. Ja, men det var vanligt att man hade under sin skjorta. 80-talet. Juhu! En vanlig trosmodell är ju tangan, som är lite bortglömd. Oj, vad högt skuren. Ja, för att då får man också längre ben. Sätt dem inte bak och fram nu, för då, så bra.
Skönt. Fast det blir så stelt. Kan inte jag sätta på lite musik? Jo. Ja, förlåt. Ja, fortsätt. Ah. Kroppens ideal skiftar, det är inget nytt. På 1500-talet så ska mannen förena ett par långa och välformade ben med en otroligt bastant överkropp. Ja, ganska snyggt om man har kropp för det. Mm. Du ska få en mer fyrkantig silhuett. Så tänk lite svampbob fyrkant. Männen nu skulle ju vara som påfåglar liksom. Det är liksom mannens era att vara prålig. Som Maria Montazami. Ja, pärlörhänge i höger öra. Ända från medeltiden fram till franska revolutionen, då var männens ben i fokus i modebilden. Sen när du går så kan du vända fötterna utåt, för då syns vaderna lite mer. Så här. Man hade till och med lösvader för att hjälpa det, om man inte hade så stora vader. Ja, det här är mina egna. Och kvinnan? Ja, generellt gäller att hennes kropp alltid stöts om till någonting annat än den kropp som är. Och ju mindre hon haft att säga till om, desto spektakulärare har hon sett ut. Och så har vi korsetten som håller kvinnokroppen i ett järngrepp. Ska vara så här hårt? Ja, att det är hårt är bra. Korsetten var ju som en social trygghet. Och den sociala tryggheten går ju före bekvämlighet. Du hade 70 cm innan, nu ska vi se vad du är efteråt. Mm. Du är nere på 62 cm och det är ganska brett. Det är nästan med stress. Det, ja, mm. Det fanns ju kvinnor då som snörde så hårt så att inälvorna förtvinade. Ja, man blir ju svagare i kroppen av att vara så hårt ihoppressad. Eftersom Lotta och jag kläs i olika rum så vet vi aldrig hur den andra kommer se ut. Innan man har vant sig vid sin nya stil så känner man sig nästan alltid lite löjlig och utklädd. Men sen får man syn på den andra och tänker, stackars människa. Va? Ja, fast sen vänjer man sig vid dig också. Jaha. Mm. Oj, vilken... Alltså den här, ja. Men det är bara en väska jag kommer tänka. Vad skrattar du åt? Att du ska se ut så här hela veckan. Man blir tagen för det är som att du har åldrats 15 år. Erik, du har själv åldrats väldigt, väldigt hastigt. Ja. Vad brun du var. Vilket känns konstigast? Det konstigaste är kanske att det rinner vätskor på rynkan just nu. Det är otroligt svettigt faktiskt. Alltså, vad het du ser ut. Jag dör! Jag har ju fått det där... Jag vill inte se så mycket av dig just nu. Om du känner stressad så kan du ju ta en cig. Jag känner mig skitstressad. Men då kickar vi igång det här experimentet, eller? Ja. Va? Det gör vi. Kom. Från höst till det bilda bäst. Bra för respekt. Dags för frukost. De flesta av oss äter ungefär samma frukost hela livet. Så var det förr och så är det nu. Genom historien har den typiska frukosten i Sverige bestått av spannmål, bröd, gröt eller välling och en varm dryck. De senaste 200 åren har den varma frukostdrycken oftast bestått av kaffe eller te. Men innan dess, ja, det skulle till exempel kunna vara öl eller vin eller till och med sprit. Ett stort stopöl och en ganska, ganska ogenerad snaps. Ja.
Ska vi dricka den nu eller ska vi ta en macka till? Nej, vi tar den så man kommer igång. Ja. Skål på det. Skål, god morgon. Mm. Klockan är 9 vill jag bara säga också, på morgonen alltså. Klockan är ju 8 på morgonen. Ah. Det var lite tidigt. Ja. Men man kom igång ju. Ja, verkligen. Ja, ni ska få lite lutendrank som är ett kryddat vin med lite nejlika och lite kanel och så. Och sen är det spetsat med lite surmjölk också. Så varsågoda. Lutendrank. Det smakar ju som glögg med fil i. Det är en jättebra beskrivning faktiskt. Tack. Öl. Är det öl i? Mm. Varm öl. Är det sant? Ja, gott. Helt otroligt. Lite varm öl. Mm. Gröten. Syns den eller? Det är den äldsta maträtt vi fortfarande lagar och äter i Sverige. I am Groot. Den är jättegod. Mm. Jag tycker den här känns väldigt nyttig. För att vara gröt, otroligt mycket tuggmotstånd. Mm. Här känner jag att nu föds den moderna nyttighetsfrukosten. Den kommer här. Det här kommer försvinna. Det här blir kvar. Den här ljuva färgen, det är en härlig rågmjölsgröt. Och till det ska ni få en ljummen sirapsväta. Som väta? Ja, ja, väta. Mm. Säg vatten och sirap. Okej. Okay. Mm. Själva gröten är ju bara... Det smakar ju som att det är mjöl och vatten. Du har inte fått någon väta för Nej. Fan. Tack, det är bra du. Tack. Det blev det kanske lite mycket väta. Ja, nu blev det väldigt... Men det där är individuellt. En del gillar ju mycket väta på sin gröt. Jag tar lite sirap på min gröt. Det här att jag sitter med en riktigt gammal gröt och Erik med hypermoderna cornflakes, det är inga konstigheter. Det här är verkligen det nya som möter det gamla. Det var jättegott med så här gräddig mjölk till mina cornflakes. Mm. Jättegott. Den här var jättegod. Jag kan inte stoppa mig själv. Måste jag äta den där mackan också? Ja. Ja, nu är det nog många som sitter och tänker, ja, men hur? Att jobba som historieätare, det är att slungas ut ur sitt vanliga liv. Trilla ner på okänd mark och ganska omedelbart hamna i väldigt speciella situationer. Till exempel den här. Nej! Eller som den här gången när vi provade att vara en del av en konstupplevelse på 60-talet. Ni ska ta lite Nivea och så gnider ni egnas och varandras händer nära den här. Ja, då får du komma ner med mikrofonen lite. Och om ni lyssnar nu va, så är det ju fantastiska ljud man hör. Ja, nu får jag titta. Som man aldrig tidigare har hört. Lite. Alltså, ofta tänker man ju att om det ska vara bra dramaturgi så ska det vara en början, en mitt och ett slut. Ja, det har men, inte det här riktigt. Faktum var att väldigt mycket som gjordes på 60-talet var utmanande tråkigt. Eller som den här gången på 70-talet när vi skulle lära oss att säga nej. Den här kursen handlar om att kunna säga nej. Så idag kommer jag vilja att vi ska prova och bara säga nej då. Nu vill jag att du föreslår att ni ska gå ut och träffa dina väninnor på en middag. Ja. Hur låter det? Är det någonting du har lust att göra, Erik? Ja, det ska jag. Nej, du har inte lust att gå ut med hennes väninnor va? Okej. Okay. Hur känns du att du står i den här jävla grytlappen på dig? Jag har gjort den bästa. Det känns inte... Nej, sluta med det. Håll inte på. Ska han få putta dig? Ska han få... Nej, sa jag! Din jävel! Så tar jag tag i år. Och så bara... Nej, sa jag! Nej! Och nu är det slut på det jävla skiten. Nu är det slut på det här. Ta det runt det jävla adamsnittet bara. Och så trycker du till där bara. Bara vis, bara en varning. Bara en varning. Där säger du. Vad säger du då? Nej! För fan, så bara... Okej, okay, ja, nu... Bara säg, bara bestämt nej. Jag är på en kurs i att säga nej! Ja. Det är riktigt va? Där får du bara hålla med. Eller som den här gången. Det här är trickfilmat. Det här har jag aldrig hänt. Det här minns jag. Jag har inget minne av alls. Made of soul.
blir det lunch. Vad vi betraktar som mat och vad som anses som nyttigt, fint eller gott, det är en tillfällig överenskommelse som ändras över tid. Varenda maträtt i den här serien kommer från en receptbok från tiden. Det svåraste är att låta bli, att inte liksom lägga till sin egen touch på det. Man står ju, nu lagar man ju slaviskt efter de här recepten. Och vi har valt de rätter som tydliga speglar epokens ideal och idéer. Ibland blir det extra tydligt att tid passerat sedan människor bestämde att något var gott. Nu kommer jag med en liten överraskning. Nej, vad härligt. Jag tror att det ska hoppa ut något levande. Ja, det tror jag också. Jag fick precis en sån här doft av... Ja.